God morgon mina kottar och välkomna ska ni vara till dag nummer 10 av min julkalender. Just nu är jag på väg till Siba för att köpa ett nytt minneskort. För slarvig som jag är så har jag tappat bort ena av min. Alltså jag hade två minneskort förut i och med att jag har två kameror, en systemkamera och den här vloggkameran. Jag har alltid haft två minneskort innan men jag tappade bort det andra, så nu måste jag köpa ett nytt. Så jag kan ha liksom ett minneskort till varje kamera, så slipper man byta mellan kameran hela tiden. Gud vad jag blev anfall alltså. Där har vi Siba. Ser ni där? Där är Siba. Hej, jag skulle alltså ha en 32 GB minneskort. 2 GB? 32. Ja, ta den. Nej, det ska vara till en kamera. Den ja. Ja, ta den snabbare där. Mm. Så där då var det fixat. Men ser ni hur små de här grejerna är? Fattar ni hur lätt det är att tappa bort dem om man ska hålla på att sätta in dem i datorn och så. Och sen så måste jag bara, alltså såg ni när jag pratade om henne? Jag sa ju 32 GB minneskort, men hon hörde det som två. Och jag är så himla dålig på att artikulera, alltså att uttala orden rätt, eller hur? Alltså inte uttala, men jag är dålig på svenska överhuvudtaget, jag är dålig på att prata. Kan ni, vet ni någon typ så här tricks eller någon övning man kan göra för att lära sig att artikulera bättre? För jag skulle verkligen behöva det. Och typ lära sig att prata från magen och rulla på ärren ordentligt, så folk hör vad man säger, så man kan bli hörd liksom. Jag får damp när man ska behöva säga allting tre gånger. Kolla. Jag står jättenära tre svanar. Hej hej. Hallå. Jag ska gå och äta sushi nu, jag är vrålhungrig. Små tärnig utav. Det är lugnt. Ja. Tack. Nu är jag hemma igen. Sushin var svingod. Alltså bästa sushin. Men nu ska jag visa en grej som jag köpte på Lien City häromdagen. Kolla den här. Det var halva priset på den. Står det Xmas. Och jag ska bara sätta batteri i den. Hej gubben. Hej. Hej. Jag får inte ihop det här. Hur svårt ska det här vara liksom? Vet du hur man gör, gubben? Vet du hur man gör? Kolla nu när jag tänder den. Wow, så fin! Jag tror den ska stå i köket, för jag har ingenting i köket. Kolla, så här ser mitt kök ut nu. Det är liksom jättetråkigt. Antingen säljer jag den här. Åh nej, men gud! Typ så. Det var väl lite gulligt. Eller. Så får det vara. Ja, det ser i alla fall finare ut i verkligheten. Och just det, jag sa till er i en vlogg att den här lampan är lite för starkt. Den lampan som är här. Och då var det en av er som kommenterade att jag skulle köpa en dimmer till uttaget. Och det jag gjort, det fanns en sån här dimmer. Så kan man skruva på den här. Så liksom. Baba. Jättebra, så nu lyser den perfekt, så lite mysigt bara där. Så himla bra. Jag har precis spelat in en jätterolig video. Hej gubben. Hej älskling, kom. Kom älskling. Åh oh, gud. Du kan inte döda min kamera, fattar du väl. Men jag tror den videon blir jätterolig faktiskt. Det var väldigt roligt att spela in i alla fall. Och den får ni imorgon, får ni den. Kolla, nu står den här förresten. Xmas. Jag vet inte vart jag vill ha den. Det ser ju dock fett trist ut i köket. Jag tror jag vill ha den där. Alltså sneakers inte tycker om inredning, men jag älskar inredning, så nu får den faktiskt kolla på det. Ja men det blir mysigt. Innan jag går till jobbet ska jag göra mitt glas O'boy. Är ni en sån person som lägger i O'boyen före eller efter ni lägger i mjölken? Jag personligen lägger alltid i den efter. För då kan man få så här, med så här goa små klumpar på toppen typ. Vet ni vad jag menar? Kolla, och så blandar man lite så här. Kolla de här klumparna som blir här.
Ser ni dem? Titta de som är så goda. Alltså jag älskar O'boy. Det är sjukt gott. Alltså bästa törstsläckaren i hela världen. Oh boy. Så skönt. Godnatt.